Jag är den 25 augusti 2011. Jag ska ner och känna på vattnet. Sen man kanske tar det sista doppet för i år. Klockan är ungefär 6:30 på morgonen. Det är ganska skönt i luften. Jag var för en brännmanet. Det är många brännmaneter. Där borta också. Jag ska se om jag kan pricka mellan dem. Ja, det var så himla kallt ändå. Ja, det var ganska skönt i vattnet. Men man fick ju i kvitt så man slapp bränna sig.